Hörrni, nu ska ni få träffa en mycket spännande person. Efter flera år i USA och med enorma framgångar med bland annat Swedish House Mafia och som solartist så har nu Steve Angello flyttat hem igen med sin fru Isabel Adrian och deras två barn. Han säger själv att det är ett mycket annorlunda Sverige som han flyttat hem till jämfört med när han flyttade därifrån. Steve växte upp i förorten, hoppade tidigt av skolan och var mycket nära att hamna ordentligt snett i livet. Jag träffade Steve Angello i hans studio i Solna utanför Stockholm, området han växte upp i. Och det här huset passerade han varje dag på väg till skolan. Och varje dag så drömde han om att skapa musik just i det huset. 20 år senare har den drömmen slagit in. Vet du vad jag tänkte när jag var liten? Vi promenerade ganska mycket för vi hade inte så mycket busskort på den tiden. Så vi gick ju alltid här i området. Då gick vi alltid och hade så här dagdrömmar om att om man kunde få stänga ögonen och bara se hur det var om 10 år, i 10 sekunder, hur det skulle förändra. Ja. Och det är lite det. Det är lite så här, jag hade ju aldrig trott att jag skulle ha kommit så här långt. Vi hade allt emot mig. Det fanns ju inte på kartan att jag skulle ens lyckas. Där jag pratade med mina gamla lärare faktiskt på något år sedan och så frågade vi dem och då sa de så här, vi var helt övertygade om att ni alla var misslyckande. Alltså då när vi såg sist så hade ganska nyligen Swedish House Mafia splittats eller vad man ska säga. En sak jag också har tänkt på det är hur vi svenskar då ser på kanske framgångsrika svenskar utomlands. Jag tycker att vi är ganska dåligt uppdaterade rent generellt. Om jag sitter själv och läser tidningar eller vi har väldigt svårt att framhäva folk som gör någonting bra. Jag träffar ju ganska mycket entreprenörer när jag är utomlands som har skapat otroliga saker. Men vi är ganska dåliga på att ge dem en klapp på axeln. Och vad beror det på, tror du? Att vi är det? Jag vet inte, om jag ska vara ärlig. Det var samma sak med oss. Vi var ju inte stora förrän vi avslutade. Du menar Swedish House Mafia? Exakt. På hemmaplan? Ja, på hemmaplan. Vi var ju världens största grej för sista gigget vi gjorde. Men kan det vara avundsjuk eller kan det vara något sånt här att vi har någon på axeln? Så att det behöver inte vara avundsjuka. Jag tänkte att det var mycket avundsjuka förut, men jag tror att jag ändrat min syn på det lite. Jag tror det är bara ignorans. Mm. Men sen tänker jag också det här med att jag menar, man blir rik och man har framgång. Ja, och jag menar, sen har du, din fru har ju också synts i svenska tv-program och så här, och då har man visat upp hur ni har det och så vidare. Exakt. Att det kan finnas en slags avundsjuka också kanske. Kanske. Ja. Jag tror att tanken är ju inte det. Tanken är ju inte att så här, nu ska vi visa hur mycket pengar vi har. Nej. Utan det är ju mest att så här, kolla, jag har lyckats. Mm. Och så här, se det som motivation och inspiration istället. Mm. Ja, det behöver inte vara fult att man har lyckats. Nej, alltså, alla andra länder är det ju inte fult. Nej. Men vi har på något sätt har reglerat det där. Mm. Och tycker att man ska inte flasha. Liksom. Men jag har inte lyckats på grund av att jag infödde en familj som är rik eller att jag har vunnit ens på lotto, utan för mig har det tagit 25 år att komma dit jag är. Jag har offrat allt. Mm. Jag har offrat vänner, familj, jag har offrat julafton, jag har offrat nyårsafton. Jag har offrat allt som har med familj och ett vanligt liv att göra för att lyckas. Det är inte så att jag har snubblat och hittat men, en men det lott. Ska man inte heller behöva förklara på något sätt, kan jag känna. Eller? Nej, men jag tror att folk inte riktigt förstår. Nej. Jag tror att vi måste bara lyfta det och inte. Med den här nya generationen så är det mycket så här, vakna upp och vi är rik liksom. Och jag följer någon på sociala medier och de åker runt på semestrar hela tiden. Sen kanske de förstår inte liksom vad som ligger till grunden av det. Och hur mycket jobb som krävs. Och jag tror att det är det som är ganska viktigt att så här, berätta bara och hjälpa till och få folk att förstå att så här, för att bli världens bästa fotbollsspelare så måste du förmodligen spendera 6-7 timmar om dagen och sparka boll. Det är bara så det är. Ja. Du, det här med att flytta hem igen då, alltså, jag tänker på ett större perspektiv. Det är ju valår i år, så här, det är mycket liksom fokus på hur det ser ut i våra förorter. Exakt. Och gänguppgörelser och så vidare. Jag tänker på, vad är det för Sverige du ser nu när du har flyttat hem jämfört med det Sverige du lämnade då för 10-15 år sedan? Det är jättestor skillnad. Jag tror att när man bor utomlands också så målar man upp Sverige som en idyll. Och alla du träffar pratar om Sverige som att det är liksom Pippi Långstrump och det är liksom hallon och allting i sommar och alla springer inte barfota och kastar boll. Liksom.
Jag tror att då börjar man leva lite i den idyllen, fantasin av idyllen. Och sen när man kommer hem så inser man ganska fort att det inte riktigt är så. Och speciellt jag som är uppvuxen i förort och med en förort som egentligen aldrig har bidragit till vår uppväxt eller till något vi har gjort, så vet jag problematiken. Jag vet att systemet kanske inte funkar, men nu är det nog det värsta jag har sett. Nu handlar det om att du vill att folk ska känna sig delaktiga i ett system och känna sig som människor. Mm. Det spelar ingen roll om jag kan gå och jobba, för att sen när jag kommer hem så känner jag mig fortfarande utanför. Alltså, tror du att gemene svensk förstår förhållandena i en del förorter idag, hur det kan se ut där? Nej, men jag tror att det handlar nu inte bara om förorterna. Nej. Det handlar ju om gemene svensk. Så att det handlar om ensamstående mammor, det handlar om familjer som inte har tjänat tillräckligt mycket pengar för att klara av en vardag. Det handlar ju om den vanliga svenska människan egentligen. Sen är det ju olika vart du än är. Är vi i Dalarna eller Skåne eller i Solna eller vart vi än nu är, så har ju alla sina problem. Mm. Men jag tror att det är att sammanhörigheten finns inte. Och det är det som har blivit knas här. Mm. Det är att det är de mot oss eller vi och de där ute eller förorterna. Eller, vi har ju placerat ut det, så att det är så här, det är ju där vi har ett problem. Men det är ju inte där vi har ett problem. Det är här vi har ett problem, för vi är alla samma. Så att vi är ju här, vi bor ju i Sverige. Det är inte som att vi har en liten glaskupol där ute som så här, ja, men låt dem hålla på där ute så lever vi vidare. Utan jag tror att det är det man missförstår, det är att det här är allas land. Mm. Vi är här tillsammans. Jag tror att det är det som är viktigt. Du är engagerad i de här frågorna, det märks och hörs ju. Har du liksom, tänker du eller vill du jobba konkret med det här? På något sätt, liksom? Nu jobbar ju vi med välgörenhet. Så att nu precis har vi startat en grej som heter För vårt Sverige, där vi kommer fokusera på allt vi har pratat om. Och det är, jag tycker att det är mitt ansvar som artist. Och det är mitt ansvar som svensk. Och det är mitt ansvar som pappa, bror, son. Det är mitt ansvar att göra så mycket jag kan för mitt land. Kan du ge ett exempel på vad du vill göra eller tänker jag? Vi kommer göra massa spelningar i Sverige. Där vi kommer samla ihop pengar. Där vi kommer skänka pengar till behövande organisationer för att hjälpa och supporta det vi tror på. Mm. Och då har fokus varit på utanförskap och ensamstående mammor och barn som egentligen inte har det bra. Diabetes, som vi tycker är jätteviktigt. Mm. Och sen har vi en grej som heter Folkets röst, där vi kommer låta folket rösta under hela året och vi ska hjälpa till. Ja. Det är en bra början, eller? Ja, men jag tänker så här, du har ju varit med om, ni bröt ju barriärer, ni har ju sålde ut Madison Square Garden, det var tre spelningar på Friends Arena, alltså ni har gjort de här grejerna som inte ens har varit möjliga i princip då. Men har du någon hemlig dröm så där? Jag vill göra filmmusik eller jag vill göra något. Ja, det håller jag ju på med också. Ja. Min hemliga dröm är egentligen att göra mig av med allt och flytta ut i skogen. Utan el. Ja, exakt. Ja, men lite så. Så att jag tror att så här, det handlar väl bara om att skapa. Och det är väl egoistiskt att säga det, men jag sitter i studion för att jag själv ska må bra. Ja. Inte för någonting annat. Så att för mig handlar det om att bara kunna få uttrycka mig med det jag kan, vilket är musik. Ja. Och sen med det försöka använda mig själv som en plattform för att faktiskt göra förändring i världen. Mm. För att jag kan göra det nu. Ja. Jag kan använda min plattform och göra en ändring. Ja. Så jag tänker göra det. Frågan är om du får med dig fru och barn ut i skogen utan er. Men det får jag. Du får det? Ja. De älskar när vi, jag gör ju sådana konstiga resor när vi åker upp i Norge ut i bergen. Så att det där det är inte främligt för dem. De gillar när jag kastar igång brasorna och sånt. Ja, det är bra. Så första steget för att flytta hem till Sverige, sen blir det rakt in i skogen. Sen är det rakt in i skogen. Ja, det är bra.